Första halvlek tycker jag är ganska så bra. Det är väl en av våra bättre på försäsongen i alla fall. Även om det kanske var lite långsamt ibland. Andra tappade vi initiativ lite och blev lite ängsliga. Men vi kontrade ganska fint några gånger och vi fick in 3-0, så det var jätteskönt. Ja, personligen tyckte jag i alla fall att du såg väldigt pigg ut. Men tyckte du det gick för dig själv? Jag var rätt pigg i första halvlek, men sen som alla andra lag har jag haft influensa, så det märks faktiskt att man är lite seg. Och förra matchen var det väldigt tydligt, men nu i slutet på andra så var jag ganska trött. Men det kändes bra så länge vi hade initiativet och sådär. Så det, ja, det ska bli en spännande säsong. Absolut, jag tycker att Syrianska är ett bra värdemätare. Vad har du för förhoppningar på den kommande säsongen? Jag tror väl som lag att vi... Det känns väl inte som att vi är ett topplag direkt nu, utan vi måste spela in oss. Och vi söker lite efter vad vi är och har. Vi har en bit kvar att jobba med, men det är 2 matcher kvar innan säsongen börjar. Så, men det ska bli skoj. Trots att ni har många nyförvärv så verkar det som att ni har bra passningsspel i alla fall. Ni verkar hitta varandra. Hur tycker du stämningen är i truppen? Stämningen är jättebra och utanför planen är den fantastisk. Och, som sagt, vi har lite nya spelare och så, men det tar tid att lära känna varandra lite grann, så förhoppningsvis kommer det bli ännu bättre sen. Du sa att ni är topplag idag. Vad är det som saknas för att ni ska kunna komma upp till den allra högsta nivån? Lite stabilitet. Vi har varit lite enkla att göra mål på kan man säga, från förra sommaren kan man säga. Att vi har släppt in lite billiga mål. Och idag släppte vi förvisso in ett, men det kändes bättre stabilt än vad vi gjort tidigare matcher under säsongen. Eller under försäsongen. Så vad är dina förhoppningar för den uppkommande säsongen då? Ja, vi har inte snackat målsättning och sådär, så vi får nog ta det med lag innan jag uttalar mig. Men det, som sagt, det kan bli en spännande säsong. Vi får se var vi hamnar.